ってやろう。Come on, it's Sunday, thank you. Ja, läskigt att det ligger här bakom då. Man ser ju inte stigen går. Det blör i skallen. Fan, tog du stopp någonstans? Du får se filmen sen, jag lovar. Oj, däcket är helt slut, det är bara att bryta där. Så kan det gå. Det är glasögonen här som har åkt in där. Nej, det är bara att bryta. Han får bryta här. Jag tror att det kan vara. Ja, du gled på en rot. Framhjulet försvann bara. Anledningen till att det vek sig, det var fan det där värmegenomslaget när jag körde hem på Falkenberg. Jaha, sätter emot värdet så har han inte jobbat lite långt. Vad ska vi göra nu då? Vi ser om vi kan ställa på så det kan bli rakt, vad tror du? Det är jävligt skevt. Vi ställer den upp och ner. Ställer den upp och ner bara. Nej, men vi tar mellan några stenar eller någonting jag gjort. Ja, men vi ställer cykeln upp och ner så vi kan ta däcket. Vi måste filma det nu. Så, håll upp det. Detta är helbent. Det här är helbent alltså. Detta är helbent. Håll det för att filma det nu. Håll det framför dig. Och ansiktet. Ja, jag såg det ju. Framhjulet bara försvann. Vanlig ride med Peter. Fann den drink. Jag fick inte glömma. Ja. Det var inte sönder det där med. Fan också. Det var så blodmjäl. Tur är inte färdig än alltså. Nej.